God morgon! Idag ska vi åka till Stockholm! Oh! Nu har vi sminkat oss och vi kom, typ jag ska få mig strumpor. Jag glömde säga vad klockan var innan, så att klockan är 9.20. Man? Ja. Och vi ska gå ner till frukost. Fan vad taggad jag är. Vi ska se Justin idag! Jag vet inte om jag har sagt det, jag tror inte jag har sagt det i den här vloggen. Vi ska se Justin. Men hallå, betyder det inte bara för mig? Jag tror inte du märkte mig. Tack. Kolla, den funkar. Tack. Okej, nu ska jag gå ner med den här. Eller jag har typ inte packat allt för jag har handbagaget kvar. Och då ska jag packa ner min dator, min iPad, min mobil, typ allt. Ja. Och så min kamera och allt det här med. Så att... Är du taggad eller är du taggad? Ja! Alltså, ser du hur fint det här är? Look at this! Det är pappa, så nu ska vi lämna allt det här. Jag looks so totally normal, eller inte. Hur går det, farsan? Så, jag satt av kroken, så det går bra. Och fan vad har du det där? Ja, jo, du är kanske den som har haft golfbägen där. Ja, jag tror det är det. Ja, din, nej. Är det du som ska in först? Ja. Ah. Den inne, bilen eller? Så. Här och världens dyraste mist så har jag typ... fan. Trots att jag var färdig och shit, men nej, det här har inte varit. Oh my god. Jag ska hämta två kuddar. Det är de här två från mig. De här två, de är mysigaste, skönaste, bäst och overall. Så. Nu ska vi se. Ja. Nu är det inte mer med det. Nu drar vi till Stockholm. Jag köpte en laddsvall. Vi behöver ladda nu. Okej. Vi laddar nu. Hej. Tänkte du skulle inte köra. Du skulle inte köra på fel sida. Fel sidan befinner. Alltså jag har något tänkt att ni köper den. Jag lugnar dig. Kan vi vänta för jag skulle kunna komma till Skärholm. Vi är liksom inte ens. Ja, vi är liksom inte ens kommit till andra stället. Vi bara. Alltså du vet, igår när vi lagade mat och lyssnade på Justin dö, så typ grät vi. Vi bara, vi såg på alla som såg på den första konserten och vi bara, det är en video med 24 timmar. Så taggad. Till 11.11 och vi har typ 40 minuter kvar. Vi är i Huskvarna nu och det är ju ja, 30 minuter kvar. Så vi är snart på kvar av 3 timmar. Vi är snart av 3 timmar. Av 3 timmar är vi där. 4. Så att, men det är fin utsikt här, ser ni? Ja, jag vet. Jättefin utsikt. Jag vill dö. Skoja. I am not.
Titta här! Stockholm! Fast det är långt kvar. Långt kvar, alltså du. Långt kvar. Långt kvar, fuck. Ja, ja. Nu ska jag köpa godis. Alltså. Det blir så att det stela movet man gör. Nu har vi en annan timme kvar. Klockan är 12.43. Så att vi lyssnar på Justin Bieber om ni inte märkt det. Du kom inte på det här igen. Du får sluta att du får. Du gör mig det. Sluta i de här stela posen. Musen. Musen. I'm doing it with you. Oh my god. Ooh, from the crash. She's smiling like a baby. Var vi inte här i somras när vi åkte ut i somras? I Stockholm? Alltså regnade det nu vi var här. Vi var inne på, nej. På andra stället. Fattar du busslass? Yay, nu ska vi äta. Klockan är... ett. Nu ska vi äta. Och där ser jag mycket och jag är jättehungrig. Är du hungrig? Ja. Fan vad nice att slå till mig. Och slå till dörren in. Det var så här Tex-Mex och det är lite tacos då, så jag tog vegetarian lite grann och så Fanta. Och vad är det du tog? Allt möjligt. Ja, Tex-Mex. Och pappa, vad tog du? Barnmat, spagetti, kött och så. Och du då? Ja, så du äter bara sallad? Här i Stockholm. Äntligen. Den här lilla damen har aldrig varit i Stockholm, så nu är den blivit otroligt taggad. Var här i två dagar eller ska vi flytta hit? Alltså det är fan, ja, det är kaos. Sant, men det är fortfarande kaos.
vampires walking through the valley. They move west down Ventura Boulevard, and all the bad boys standing in the shadows, and the girls are home with broken hearts. And I'm där. Och det tar typ 5 minuter kanske. Så att vi stack lite innan våra föräldrar och lämnar alla saker i lägenheten, så stack vi ut. Vi ska handla lite och kolla lite, och för det är hennes first visit. Och hon är ju helt, hon såg ut som ett litet barn på julafton när vi bara gick hit. Det hade gått ut 2 meter ur lägenheten. Jag gick och kollade så här överallt och bara, hon bara, är det helt ny fan? Amazing. Bettina, hur är staden än så länge? Alltså den är jättemysig. Jag tycker faktiskt det. Bettina har blivit kär. Lite, en pappa. Okej. Och vi har tagit de originala vanliga Urban Decay-bilderna för buss. Det finns på Instagram. Finns länken i beskrivningen. Bilden finns ute på Instagram, jag lovar. Länken är i beskrivningen. Jag lovar. Men nu har jag handlat lite. Ett par skor som själv kommer att visas antingen på Instagram eller på en haul. Men de andra två är presenter till Annie och Sebastian. Annie och Fredrik, för de har nyss fyllt år. Alltså, jag vill bara flika in här och säga att hon, den här lilla primadonnan är en shopaholic. Vi ska till Mos imorgon. Hon är en slösare och jag en sparare. Här och jag ångrar inget. Jag ångrar fucking inget, jag vet. Jag ångrar inget.
Spread hope, spread love, spread positivity. Every single day. Don't let a moment go by when you're not thinking about what you can do for the world. Över och allting är dött. Vi precis. Oj, förlåt. Oh my god. Oh my god. Förlåt. Jag vet inte om den här kommer dö eller inte, men ja. Nej. Okej. Men alltså, Justy levererade. Alltså, de sa bara att han var fokuserad och typ gjorde ingenting igår. Men idag 30-åldern, alltså den här konserten, fy fan vad han levererade, jag såg hur bra som helst. Han duschade! Ja. Och han spelade trummor och han grät, alltså jag orkade inte. Jag kunde inte få det på film när han duschade, för jag var ju tvungen att filma det här också.